Jag heter Jenny Mortensson och jag jobbar som projektledare på Orkla Food Solutions. Och jag driver främst projekt som handlar om att ta fram nya produkter. Det handlar om att leda projekt från initiala idén till lanseringen av slutprodukten ut mot kund. Att vara projektledare handlar om att man har ansvaret för hela projektet. Och man driver och styr projektet i rätt riktning. Det handlar mycket om att strukturera, organisera, planera och följa upp aktiviteter. Det handlar också om att skapa ett driv och ett engagemang i projektgruppen. Och det är riktigt roligt jobb. Oj, nu blir det ett långt svar, men jag ska försöka fatta mig kort. Det är som att lägga ett pussel där alla pusselbitarna ska falla på plats. Men mycket kortfattat kan man säga att det börjar med det viktigaste, som insikten om kunden och marknaden och vilken slutprodukt man är ute efter. Man sätter ihop en tvärfunktionell projektgrupp som består av produktutvecklare, förpackningsutvecklare, gastronom, fabrik, inköp, logistik, kvalitet, sälj och produktansvarig. Det är så många personer som är inblandade, men det har man för att kunna säkra slutresultatet. I projektgruppen går man sedan igenom projektmålet, tidplanen, målgruppen och vilka krav man ska ställa på slutprodukten. Sedan startar det spännande utvecklingsarbetet och man börjar se över receptet, se över vilken förpackning, vilka råvaror, vad får produkten kosta och så vidare. Vi ser också över alla risker och utmaningar vi kan möta i projektet. Till exempel, har vi alla råvaror? Behövs det nya leverantörer? Vad får produkten, vilka speciella krav måste produkten uppfylla? Och sen ser vi över tidplanen kopplat till allt detta. Det var en övergripande bild över hur vårt projektarbete går till. Och det jag vill är att ge en hint om att inte bara knäppa i fingrarna tills vi har en färdig slutprodukt framme. Utan det är många utmaningar och korrigeringar som behöver göra längs resan innan vi har en färdig slutprodukt som vi kan vara riktigt stolta över. Det är olika från projekt till projekt. I ett projekt kan det handla om att hitta rätt kvalitet. Ett annat kan det vara förpackningen. Ett tredje kan det vara att landa på rätt prisnivå. Det kan innebära kanske en stor investering. Eller är det den tidplanen som är den tuffa utmaningen? Det kan vara att produkten ska innehålla svenska råvaror eller ekologiska eller både och. Det kan också vara att produkten ska ha en viss märkning som från Sverige-märkningen eller nyckelhålet eller vegansk. Det kan också vara att produkten ska landa på en viss prisnivå. Det kan också vara krav på vad produkten inte får lov att innehålla. Det beror helt enkelt på vilken produkt det gäller och vad målgruppen efterfrågar för egenskaper. Det kan handla om tillgången på råvaran och till exempel om skörden slår fel och vi får inte tag på råvaran. Det kan också handla om prisbilden och att råvaran är för dyr. Och sedan odlas ju inte alltid i Sverige heller. Det är när vi har levererat på projektmålet och hittat en lösning på kundens behov. När vi har tillfört marknaden en produkt med unika mervärden. Det är ett lyckat projektarbete. Ja, men det är helt klart att få piska människor och sätta massa actions. Nej, skämt åsido. Det roliga är att få jobba i team mot ett tydligt och gemensamt projektmål. Sen i mitt jobb så stöter man också på många problem som måste lösas. Att få lösa dem tillsammans som team, det är roligt. Och det är många att välja på. Men ska välja en så är det Felix Rusti. Den har jag alltid hemma i frysen och mina barn älskar den och jag tycker den är supergod.